Jag vet inte, jag klädde på huvudet därför behind jag. Och jag flötte fettnärvan under ögonen. Nej, för jag behöver ju fettorten. Men du har klort på benen och ryggen hela helvetet dagen. Förbannat. Du ska inte sätta och glisa du heller din förbannade åter. Pin, han har slövjat ut hela piano och han sätter din förbannade svin. Dina gomsloska bägge två, det är det. Ska vi hitta vaske, vet du? Hon kunde spurt mig, kunde vaske? Ja, så var det här pengarna klar, så ska jag komma och vaske, sa han. Ja, så satte bötta ut i prelaten och kom in hit och skulle, vet du. Gick ut efter 2 minuter, pinade bötta bort. Knocka flera av det. Bötta till flera och 40 kronor, pinade spolös försvunnit. Du ska inte sätta och glista inför barnet. Jag tänkte att jag skulle komma i lårkort idag, det nötta ur sig med 2 svinat om ryggen, så sätter jag. Pina, det får sig mycket hej med dig utan, det kan ju vara pina du ser på. När jag kom för dig i Tromsö, det brukade gå i lårkort, vet du, om sommaren, det var så fint. Och gutan sa, se hur fin du var, jag sa, se du och det, sa till mig. Ja, det var ju inte det jag skulle förtälla, jag pratade med dig bort. Jag skulle förtälla, jag läste i avisa, det skulle jag förtälla. Jag funnit upp en sån fin medicin, det var det jag skulle förtälla. Kunde spisa en tablett så kunde du leva till du var 140 år, stod det i avisa. Tänkte, för jag hade hennes namn och inte råd. Jag har ju råd till tabletter, och inte det. Jag har ju kunnat köpa tabletter, och inte det snack. Men det blir ju kostbart, tänkte. Ska man upp hinna, röker prins Mill i 100 hotell. Hina så kostbart, det går inte jag. Men det är ju inte det, men kan du tänka. 140 år, du ska köra Langnestunnel, 10 kronor turen. Hina, det är ju. Men du skulle du ska köra det. Jag hade tänkt att du ska köra det 140 år. Du ska bli PCLA på slutet. Ja. Men du tänk. Sommardag, vinterdag, sommardag, vinterdag, sommardag, vinterdag. Du blir PC-galen. Går kör han. Men du ser det värst. Det värsta är den pinade stackars manfolk. Han ska leva till det 140. Ser han är pinade så avbarlar. Han är bara 40 han sett. Stackars pianisten så sett. Ja. För ni tänker att pianisten ska leva till han är 140. Så blir han kanske impotent när han är 70. Ja. Ska han pina det går fettlövs i 70 år? Ni kan ju tänka det. Ja, men du är det värst. Det värsta är att de stackars mödren syns är pinande synd. Det är mödren och gutan på hans hemmet i det pinade över 40 år. Får du skjuta hus? Nej, ska jag arbeta ingenting. Det bara ligger på gutterum och gnäller ett ägg och bäck. Pina, du tänkte att du tror din stackars mor över att hon ska bli 140. Äldste gutten ligger och ropar ett apelsin. Han är pinade 122. Ja, den är så skammelig, vet du. Ja, man ska piska dig på ballan med en flisad vajer. Det var det man ska göra. Pina, du får dig ut av hus. Nej, dock är bara flera. Jag ska köpa ett heller. Bara flera.